10 100. Hallå där, mitt namn är Jocke. Jag kommer från Bollnäs. Bollnäs är ju mest känt för sin extremt goda Bollnäs-fil, som alla vet. Men det är också väldigt känt för att Victoria Silvstedt kommer härifrån. Ja, och dessutom vann ju Hanna Hedlund och Bollnäskören körslaget i år. I dagens topp 10-100 ska jag visa er 10 saker man kan göra i Bollnäs för under 100 kronor. Häng med! Här i Bollnäs har vi ett bad mitt i stan liksom. Ja, det är här man steker på sommaren. Men... orkar man inte vänta till sommaren? Så har vi också ett badhus. Ja, att hänga på stallet, det är ju helt gratis. Visserligen är jag skiträdd för hästar, men det är grymt snygga brudar här. Ja, om man vill bli stor och stark så går man ju självklart på gymmet. Absolut. Fast jag är ganska stor och stark ändå, så jag behöver faktiskt inte gå hit så ofta. Ja, det här på Royce, de har de bästa luncherna i Bollnäs. Jag brukar gå hit med mina kompisar ibland och käka en bit mat så här. Men nu tänkte jag käka min kycklingtoast här, så smaklig måltid. Ni hade början. Ja, 5 minuter från stan så ligger Bollerberget. Perfekt för att åka lite bräda. Ja, om du vill gå ut någon kväll så är det Trana, the place to be. Ja, Bollnäs. Riktig bandystad. Ikväll är det hemmamatch här på Sävstås. Kom igen, Bollnäs! Ja, det betyder fest. Ja, när man ändå är bandy ska man lätt äta en till manskorv. Absolut. Kanon. Tjena, Jocke. Tjena. Du vill ha som vanligt? Här för Rom är lätt de bästa pizzorna i stan. Lätt de bästa. Ja, tackar. Vi hörs. Ja, något som är sjukt kul. Och faktiskt helt gratis. Om det är att vara med sina kompisar och bara sitta och mysa och spela gitarrer och... ja, vad man vill göra, men det är helt gratis. Varför för mig. Ha det så bra. 12, 10 och 100.